utanför Norrköping. Ja, den går på ett bättre. Felicia, får jättemycket beröm. Felicia, jag hjälper. Men när den säger så här, dragkamp, nej tack, så är du. Det krävs två för drag. Okej. Ja, fortsätt. En riktig sån där. Inte se. Rikt på. Ja, och knacka till. Så den reagerar snabbt. Ja, hoppa om den polkagrisen. Hoppa jättefint.
Jätteduktigt. Bra ridder.